Då är det dags för byte. Och då ställer sig alla hemmafans upp. Där Gabor Kiraj kliver av för sista gången i den ungerska landslagströjan och i de där grå mysbyxorna. Kan bara vara hemma i för sig. Jag tycker det här är underbara scener. Så här ska det vara när man har gjort något stort för sitt land, spelat så många matcher och varit en bidragande orsak till deras framgångar. Då är det härligt att få hylla så här. Häftigt. Första gången i den ungerska landslagströjan 1998. Då i en vänskapsmatch mot Slovenien. Och nu alltså 18 år senare kliver han av inför applåderande hemmafans. Ja, härliga bilder. Han fick hålla nollan i sin sista match. Ja, det fick jag. 28 minuter spel blev det innan Valas Megeri fick komma in.